Det var så här att i det förra podcastavsnittet så berättade Bob om hur han på sin praktik hissade upp en mast. Och nu ska han bildligt få förklara hur det gick till. Eller alltså, jag har dragit upp den i masten. Aha. Med ett rep. Vadå, satt masten där? Så här. Så här. Ja. Ja, någon vill bara vara jövling. Han gör mjölka kossan typ. Nej. Händerna upp och ner. Du drog i två rep alltså? Nej, ja, jag drog i ett rep. Det drog helt rep och då kommer en mast upp på något sätt. Men tänk så här, när man ska dra upp en 5-6 meter lång järnstång, så drar man upp den som Tarzan hänger i ett rep. Drar upp den som Tarzan. Ja. Alltså det är så man gör. Drar upp den så. Där.